Välkommen till avsnitt 9 här nu. Och det var ett bra tag sedan jag laddade upp ett avsnitt. Jag var i lite latsidan, jag har lite dåligt sug var i garaget. Jag har mest suttit och spelat lite, så en annan hobby jag har. Men först och främst ska jag välkomna mina nya prenumeranter. Jag fick några stycken nu när Let's Feast la upp. Ja, han promotade mig lite. För jag hjälpte han med hans moppe, som han hade projekt på sin YouTube-sida. Och ja, jag hjälpte han lite, stöttade han lite, gav han lite tips och sånt för att få ordning på hans vrak. Förlåt. Men ja, nu kör vi avsnitt 9 som jag sa. Och som ni ser, jag har lackerat här nu. Så ni ska nu få se resan från, ja, jag slipar ramen tills lackering tills nu. Så vi sätter igång direkt. Och för er som är nya för den här kanalen, det här är ju en Crescent F50, en veteranmoped som jag håller på att renovera. Och den ska ju bli originallik, men alltså likt original, men det kommer inte vara original på vissa små detaljer. Jag har framgaffel från en Yamaha RD125 och blir även bakhjul och framhjul från Yamaha RD125. Och den här motorn är en 4-växlad saxmotor med en 6 kubikcylinder med 44 mm slaglängd. Så jag hamnar på typ, om jag tar fel nu, cirka 58 kubik. Den är självklart portad, filad. Och sen 17 bing. Och sen blir det inget avstämt avgasrör, utan det blir ett Yamarcool 32 mm. Vi får se hur det funkar, för det här ska inte vara en topphastighetsmoppe, utan det ska vara för veteranrally. Så jag är mer ute efter, ska man säga, brett register, åkbarhet. Det ska inte gå fort som, alltså det ska gå fort, men jag kan få honom gå fort om jag vill, men då förlorar jag åkbarheten. Så det är för brett register. Och jag nämnde fyrväxlad. Och det är lite gott och blandat med nytt och gamla grejer i den här. Så ja, ska vi fortsätta med den här. Ska bort. Jag vill säga, tändsystemet blir 12 volt Ducati tändsystem från en derbysända. Tung och otymplig. Vad fan ska jag lägga den här då? Sitter den här i vägen? Då var de slipad och klar, redo för lackering. Och jag har även tagit silikonborttagning på allting här som ska lackeras. Så vi börjar med grundfärgen direkt nu.
Då är de flesta grejerna grundlackerade och då även grundade, slipade en gång och sen grundade en gång till. Och jag har lite mer detaljer att göra på tanken. Det är liten grop här som jag inte är nöjd med. Så att jag ska spackla upp, slipa och grunda igen där. Men annars så ser det relativt rakt och bra ut. Över andra sidan. Jag ser att kameran uppfattar saker som jag inte ser i verkligheten. Så jag vet inte hur noga jag behöver vara där. Så har vi resterande grejen här grundade. Här har vi sidokopporna. Det blev faktiskt väldigt bra. Och fälgarna har jag inte gjort någonting än. För jag har inte utrymme att hänga upp dem. Och härnäst, tanken får vänta lite. Det är ju tre kulörer jag ska måla. Det blir de där ska bli kopparröd. Där är motorfästet, ska vara silverigt. Ramen ska vara svart. Stödet svart. Toppfästet svart. Restaget svart. Verktygslådan svart. Den där blir övre till gaffeln, kronan, den ska vara silverig. Fotbromsen ska vara silvrig. Bromsskulden ska vara silvrig. För att fälgarna ska vara silvriga. Och sen de här blir kopparröda. Överfallen ska vara silvriga. Den där kommer jag faktiskt inte ihåg. Måste jag kolla på F50 man har. Jag tror det ska vara svart. Ska vi se här. Då ser man inte riktigt. Svart tror jag det ska vara. I alla fall den här färgen jag ska köra på. Så den ska se ut. Kopparröd. Så det är lite små detaljer som måste göras. Jag funderar att man ska måla det här röret också svart. Det är krom just nu. Här som är Yamarco 32. Men annars ska det se ut så här med lite upgrades, mina egna idéer. Men han ska se originallikt ut. Men nu ska jag mig på svart eller silver. Vi får se vad jag väljer.
Medan färgen torkar så täckte jag upp ett paket här. Och det är fler delar till F50. Och jag får packa upp det här i köket nu, för det är lite trångt i garaget när allting hänger i luften och är trångt där. Så att jag öppnar det här nu och ser vad jag har beställt. Och det här var Black Friday rea, så att det var ju nästan 50% rabatt på allting. Så jag passar på att beställa då. Först här, skärmar. Det här är en framskärm till F50 och E-Type, E-typ. Det är tydligen samma. Det här är bakskärm till E-typ. För bakskärm till F50 finns inte nytillverkat. Jag har en bakskärm till F50, men den är rätt så ful och sliten. Så vi får se om jag kan få det här att funka. Får jag inte det att funka, då får jag hitta på något annat sätt. Sadelklädsel, F50. Såklart jag ska klä om sadeln. ISS, stötdämpare, bakre. Jag tog 280 mm långa. Jag för mig att original på F50 är... Nej, vänta, 280. Så är det 280? Ja, 280. Original ska vara typ 275. Så vi får se om längden blir bra på den här. Annars får jag byta ut dem eller köpa kortare. Taillight, det blir baklyktan. Ja, så här bigger baklykta som är original på F50. Just att det finns nytillverkat. Kedja. Och det här ska vara en 428-kedja, för eftersom jag har RD125-hjul så har jag även RD125, vad heter det, drev bak. Och den ska ha 428. Det här ska funka även med 415-drev fram. Det kommer glappa lite, men det kommer funka, om jag kommer ihåg rätt. Ja, primer. Jag beställde 3 sådana här, 2 stycken har redan plockat ut, för jag har... Ja, behöver dra för att kunna fortsätta måla. Dekaler, crescent. Måste man ha. Gaffelbälgar. Och nu är det här lite... Ja, det står universal här. Men när jag beställde på sidan så var det till Yamaha DT50MX. Eftersom jag som sagt har lite 125 gaffel, då finns det ju inte F50 och som passar den. Så jag måttade lite och tog, ja, det ska passa i diametern här. De känns lite för långa, men vi får se, det kanske funkar. Det är som sagt DT50MX, om jag kommer ihåg rätt. mm krök till sax. Och jag beställde 2 modeller, jag har en tredje modell också. För jag vet inte vilken som passar perfekt till F50 här. Så nu har jag 3 stycken olika böjar. Så jag kan prova mig fram till vilken som är bäst. Och i värsta fall så kommer jag få böja om det för att det ska passa. Men nu har jag lite att välja på i alla fall. Svingaxel, E-typ. Jag har måttat så att det är samma som till F50. Det ska passa. Bakre hjulaxel till Yamaha DT50 och FS1. Eftersom jag har Yamaha bakhjul så är det inte mer naturligt att Yamaha-delar passar. Bromsstag universal. Jag orkade inte gå ut och mäta, eller ja, svårt att mäta när inte delarna på plats. Så den här är extra lång, så den kan jag kapa efter behov eftersom den är gängad väldigt långt. Ja. Ni kan gissa var jag köpte det här någonstans. Handtag till styret. Just specifikt för F50 och E-typ.
Fotpinnar, MCB. Eller fotpinnar. Fotstekt gummi i fotpinnarna. Bakre fästet till baklampan. Till Bigger. Det här fail, jag skulle beställa tanklock. Men jag råkar bara beställa packning till tanklock. Jag är lite för snabb. Ser vad det är? Det är sån här... typ skyltplåt till MCB-mopeder som Crescent och Monark har. Tänkte jag skulle sätta den på. Sen beställde jag även sån här. Demontering av... blir samt justering av växelmekanism ska utföras av Fackman. Brukar sitta på saxmotorerna på växelkåpan. Tänkte jag så här, en liten snygg detalj. Bromsljus till bakre, universalt, så man kan få den att passa. Ja, det här är bromsfjädern till fotbromsen. Fjädern till stödet. Bensinkran. Soppaslang. Massa kullager till hjullager. Alla är inte till mig, utan även till till Carl, den här 15-åringen som jag hjälpte fixa hans Honda. Han behövde nya till sitt bakljus, han passade på att beställa. Kedjesträckare. Klammer till soppaslangen. Och till hjullager. Ja, klocklistan. Det blir mycket för dem att plocka. Ja, det var allt jag hade beställt. Så, nu fortsätter vi måla. Det är dags för klarlack. Nu är många av delarna klarlackade och ja, det glänser fint. Dock, allt är inte klart än. Tanken är fortfarande på grundar och slipar för att få det till nästan till perfektion. Och ja, den ska bli kopparröd. Kåparna som ni ser här. Det här är insidan av dem. Och jag tänkte, jag gör dem svart för att det blir svart inne i verktygslådan. Plus att de måste ju rostskyddas där. Och sen blir det ju kopparrött där, men insidan blir svarta. Och de här ska också bli kopparröda. Så att det kommer jag göra i nästa avsnitt. Och här kan ni se lite på glansen som har blivit nu med klarlacken. Jag vet inte om jag har torkat 100% än, för det var typ en timme sedan jag la på klarlacken. Men det glänser väldigt bra i alla fall. Som vi resterande här som jag har klarlackat. Och svingen. Och sista på tanken görs sen nästa avsnitt.
Jag ser att jag har fått en rinning där, så jag måste slipa ännu mer. Och med det sagt så rundar jag av det här avsnittet nu. Så blir det fortsättning följer till avsnitt 10. Och ja, följ med gärna på Instagram. Kommer en länk här snart. Och prenumerera för er som inte har gjort det. För ni som ser det här avsnittet för första gången. Och stöd mig gärna på Patreon. Nu är det bara 2 stycken. Jag fortsätter tjata på det. Så förhoppningsvis så kanske fler vill stötta mig. För att ja, kunna göra mer sådana projekt. Gör mer projektserier på YouTube för er. Och ja, tack så mycket för att ni tittar på det här. Och hoppas ni vill fortsätta följa mig i denna resa. Ha det så bra!